God morgon på er. Klockan är 7:50 och jag är ledig. Det har tagit mig typ 1,5 timme för att komma upp. Så jävla trött idag. Jag var ledig igår också. Men häng med på en dag tillsammans. Jag har satt ihop såna här hyllgrejer, men hyllgrejer, ja, jag vet inte vad det heter. Men den här vill in, alltså, kan du fokusera? Ja, det är en skruv som inte vill åka ner och jag har försökt typ 10 minuter med den här skiten. Sen så har jag även köpt en stor. Så ska ni få se vad jag ska göra med dem. Jag kanske inte använder alla, men jag tänker att jag sätter ihop dem och får säkert användning för dem ändå. Så... Så här ser min hall ut just nu. Snyggt, va? Jag tänkte visa min lunch, men jag gjorde en snabb nudelsoppa. Eller snabb nudlar. Okej, update. Hallen är lite bättre, det är inga kläder här i alla fall. Ni kan ju få se hur det blev. Jag har lite strösaker som jag vet inte vart jag ska ställa dem. Men högst upp i lådorna så blev det elektronik. Här har vi mina t-shirtar och sen här har jag 3 tjocktröjor. Sen här bakom har jag mina sovtröjor och så har jag långstrumpor, strumpbyxor. Sen här längst ner har vi min träningslåda. Så jag har lagt ner min yogamatta som jag tyvärr aldrig har använt. Ja. Hörrni Nini, det är inte kaos i hallen längre. Jag har fått upp en liten... en byrå. Eller vad ska man kalla det? Men jag ville gömma bort lite... Ja, men skrivböcker och lite pennor och sånt där. Så att... jag blev jättenöjd faktiskt. Och så satte jag lite ljus. Och så min trådlösa laddare. Eller alltså, den är trådlös för att man lägger bara telefonen där. Men det fattar ni säkert, hoppas jag. sen så ska ju min fotovägg bli större. Den är ju bara halva väggen nu. Den ska vara fylld liksom ända ner hit. Och där uppe. Men sen så har vi hallen här då. Fint, fint. De här grejerna hann jag inte göra till skafferiet, så det där får vi fortsätta med imorgon efter jobbet. Och det där är skräp. Och det där är kläder som jag har tagit bort. Och en låda som ska upp på vinden. Så att ja, nu är jag riktigt nöjd med hallen. Jag har blåbär, glass och kladdkaka. Blev det häftigt? Jag hamburgare lite. Jag håller på och somnar i soffan. Så vi säger godnatt. Till alla grannar.
Men jag tyckte att det var lite roligt att vlogga. Det har varit så länge sedan. Så vi kör på en vlogg halvdag imorgon också. Så kanske ni får se lite på hur jag jobbar. Det kanske inte är superintressant för er. Men vi får se om jag vloggar någonting imorgon. Annars klipper jag ihop den här och slänger upp den så fort jag kan. Tack för idag. See you. Bye.